Välkommen till den här predikan du alldeles strax ska få höra från gudstjänsten i församlingen Livsglädje Vi möts ju till en hel gudstjänst via Teams där vi får del av vittnesbörd, varandras berättelser och också ber tillsammans. Och från de här gudstjänsterna tar vi ibland upp en inspelning av själva predikan som du ska få kunna ta del av nu. Det händer mycket annat i församlingslivet och du hittar information om det på vår hemsida. I kalendern hittar du också länk till gudstjänsten om du vill vara med live på plats klockan 10 på söndagar. Och då kommer vi de närmaste veckorna ha lite gäster in som besöker oss och de samlingarna blir inte inspelade. Men var med och följ oss i detta och du får också gärna vara med och ge en gåva till församlingens arbete. Den skylten ser du här en kort nu innan du kommer att kunna gå in och vara med på själva predikan från dagens gudstjänst. Så varmt kommer att delta i detta, ha en fantastisk fin dag. få fatt på vad, vad Gud vill och förankrar våra liv i, att det är någonting som har med hans omsorg att göra, där han är den stora aktören i våra liv. Vi får hjälp att orientera våra liv i relation till vad Gud säger om sig själv. Så när du och jag prövar fram var vi är någonstans, vart vi är på väg någonstans och vad vi faktiskt vill någonstans så sker det i ett pågående samspel med en Gud som säger att han är närvarande och bär upp ditt liv. Så vi går till det sjunde kapitlet i romabrevet och läser de här verserna från den 18 versen och jag ska göra några nedslag under den här predikan i just Romarbrevet. Läs med mig. Viljan finns hos mig, men inte förmågan att göra det som är gott. Det goda som jag vill, det gör jag inte, men det onda som jag inte vill, det gör jag. Paulus beskriver det där som du och jag känner till så väl. Det finns saker som är gott och när han beskriver det så har det att göra med att göra Guds goda vilja och leva ut Guds goda vilja. Det vi har förstått om vem Gud är, det vill vi ska ta plats i våra liv. Och samtidigt så säger han att det inte är det enda vi kan få syn på som människor det som är gott, det som är möjligt och det som stämmer överens med Gud. Utan i vårt liv så finns det också konfliktfyllda berättelser där du och jag dras med i och lever ut saker som går tvärs emot det där. Och det där uppstår emellanåt som en starkare, och ibland så känner vi kanske inte av den där kampen så särskilt starkt. Men emellanåt så blir den verkligen det där spänningsfältet i oss extra påtagligt. Att det drar åt bägge hållen på insidan. Att samverka med Gud, längtan att göra Guds vilja, att känna att vi, vi lever, det som vi förstår är Guds godhet. Och samtidigt de där andra negativa drivkrafterna. Vad händer med dig när du hamnar i det läget? När det blir berättelsen om ditt liv? Jag vill, jag vet vad jag vill, men det är det andra som tar överhanden och får plats. Och ibland kanske det inte är de stora svängningarna än som, som får oss att reagera, utan det är de små avvikelserna och avstegen. De där förflugna orden, den där handlingen som jag ångrar direkt när jag gör den. Vad gör det med oss och hur tänker du och jag om Gud utifrån det? skapade den här känslan av att Gud blir djupt besviken och drar sig undan och vänder bort blicken och, och överger oss. Som om hans närvaro hänger på min egen entusiasm och förmåga att göra hans vilja. Gud är närvarande bara om jag gör rätt. Och nu öppnar sig liksom i den där spänningen avgrunden att Gud överger och lämnar mig ensam. Är det känslor av ensamhet som slår till? Där jag på något sätt har förstått Gud som närvarande bara om jag känslomässigt erfar det? Att Guds närvaro är lika med mina känslor av Guds närvaro? Där det starka, harmoniska, fantastiska, eh, känslomässiga vidrörandet är liksom det eftersträvansvärda. Och allt det där andra vardagslivet eh, av gråa dagar av vardagslunk där jag inte känner så mycket, skulle vara ett tecken på Guds frånvaro. En Gud som lämnar mig åt mig själv. Och så lägger jag liksom ansvaret på livet med Gud hos mig själv. Jag är på väg och när jag inte klarar av att hålla fast och hålla ordning på de där motstridiga känslorna och handlingarna och orden och krafterna i mitt eget liv. Och när jag märker att det som är emot Guds vilja verkar ta överhanden emellanåt så är det som om benen slås undan under mig och jag blir där själv. Borta från Gud, övergiven. Som om våra flyktiga erfarenheter av känslomässig närvaro från Gud skulle vara poängen. Där vi förväxlar vår tillhörighet med Gud som skulle vara förankrad så mycket djupare än bara hos våra känslor en visshet om att Gud alltid är där och bär upp våra liv i och genom allt. Och att det inte har någonting med perfektion att göra hos dig och mig. Förmågan att alltid göra rätt. Paulus vrider och vänder på de här perspektiven i Romarbrevet, i de här kapitlerna som ligger runt den här versen. Och Det kan vara svårt tycker jag själv när jag läser de texterna, att hänga med i alla bilder, vad han drar fram och försöker förklara. Han gör ju det med ett djup av Gamla Testamentets berättelser. I en brottningskamp med sin egen historia och sitt liv och erfarenheter av att följa lagens bud, förstå att lagarna menar väl men ändå på något sätt verkar göra mig medveten om min förmåga att göra fel. Och plötsligt är det som ett virvar av, av känslor. Han försöker beskriva det där genom de här kapitlerna som ligger runt omkring. Men en sak som blir tydlig när jag läser det där, det är att våran tillhörighet, våran andliga fördjupning, våran efterföljelse inte är ditt och mitt eget förbättringsprojekt. Där vi är åt oss själva, ungefär som en hamster som springer i sitt hjul där. Ska anstränga sig och jobba på, men egentligen inte kommer någonstans. Det är egentligen det som händer om du och jag förstår oss själva som centrum i den där processen av att vara burna av Gud. Knyter det bara till våra känslor. Det är som att vi står på det där gymmets löparband, rör oss hela tiden men inte tar oss någonstans alls. Vi anstränger oss men det gör liksom ingen skillnad. Och Bibeln förklarar, och Paulus försöker förklara det här på något annat sätt, att det inte är tänkt så att vår tillhörighet skulle ligga förankrad i våra känslor och vad vi hittills klarar av att göra och leva. Utan det ligger förankrat hos Gud. Och han ropar ut, som svar på detta, den där brottningskampen. I det sjunde kapitlet, den 24 :e versen, så säger han så här. Jag, arma människa. Vem ska befria mig från denna dödens kropp? Men jag tackar Gud genom Jesus Kristus, vår Herre. Jag, arma människa, vem ska befria mig? Vem ska ta mig bort från den där kampen som äger rum i mitt inre, när jag vet och vill men inte förmår? Var finns mitt hopp någonstans då? Ja, säger Paulus, inte i mig själv utan hos Jesus Kristus. Han kastar sig på Gud. Han ropar ut till Jesus om hjälp i det där livet och det är den spik han hamrar på, det är det han vinklar fram i de här kapitlerna i romabrevet. En Gud som bär upp vårt liv långt mer än vad vi själva klarar av att bära det. En Jesus som är oss till hjälp. Inte bara för att vi får enstaka bönesvar och ingripande utifrån våran önskan, utan för allt det Han är och har gjort genom historien. Det är liksom den bärkraft du och jag lutar oss mot. Och I kapitel 5 och 6 så betonar Paulus den kraftfulla nåden som är så mycket starkare än alla våra tillkortakommanden. Han beskriver Gud som våran förkämpe. Den som aldrig släpper taget om våra liv. Och han beskriver det utifrån eh, historien av eh att en enda person syndade från början och det där förde in synden i hela mänskligheten och utifrån den situationen så har vi alla syndat. Vi har blivit indragna i synden och i ljuset av den där uppsjön av, av händelser, den där svallvågen av fel och bortvändhet och synd som vi kan se runt omkring oss så kommer en enda persons handling att vända på alltihopa, nämligen Jesus Kristus. Inte bara dina handlingar som är fel, inte bara din bortvändhet, inte bara hur du med dina ord har skadat och brutit ner i ditt eget liv eller andras liv eller gått bort från det du förstår är Guds vilja. Utan genom hela historien, hela mänskligheten alla de överträdelser mot det som är gott, säger Paulus så här. Överträdelsen kan inte jämföras med nåden. Om alla dog genom en endast överträdelser så har nu alla fått del av Guds överflödande nåd. Nådegåvan som bestod i en enda människa, Jesus Kristus. Och vidare så säger han, det innebär ett frikännande och liv för alla människor. Så Guds ingripande sträcker sig in i hela mänskligheten för alla människor. Och han säger att den där nåden, det där ingripandet från Gud, där han utifrån sitt initiativ gör allting nytt och möjligt att bli nytt för varje människa som lever. Så säger han att det där livet ska härska, och rättfärdigheten, nåden och rättfärdigheten ska härska och föra till evigt liv genom Jesus Kristus, vår Herre. Det är som en öppen dörr, ett frikännande för alla människor som du och jag som människa kan ta emot och kasta oss mot och säga, jag vill ta emot. Jag vill ta emot det där frikännandet, jag vill vara en del av det, jag vill bäras av just att Gud är den som är den centrala aktören, inte jag själv. Så jag vill kasta mig emot det med hela mitt liv, med allt vad det innebär, både mina tillkortakommanden och mina styrkor. Både det som är brustet och det som är helt. Både det som fyller mig med glädje som går i takt med vad jag förstår är Guds godhet och det som är bortvändheten. Med hela mitt liv ropar jag ut och säger, jag behöver dig Gud. Och Lite längre fram i Romarbrevet så kommer Paulus förklara det här med orden att med vår mun bekänner vi att Jesus är Herre. Och i hjärtat tror vi att Gud har uppväckt honom från de döda. Med det så blir du räddad. Munnens bekännelse och hjärtats tro. Hjärtats tro leder till rättfärdighet och munnens bekännelse till räddning. När du och jag med våra liv kommer med det som våra hjärtan är fyllda av, och då är det ju återigen viktigt att komma ihåg hjärtat så som det är. Livet så som det är blir bekännelsens utgångspunkt. Men det som är ditt liv, det kanske inte hänger sammanfullt ut. Det kanske är oroligt just nu. Det kanske är fullt av smärta eller tveksamhet och tvehågsenhet. Det är det hjärtat i så fall du får komma med. Det kanske är upprymt av glädje och fantastiska blick för Guds möjligheter just nu. Det är det hjärtat du får komma med. Det finns liksom ingen schablonbild för hur det där hjärtat eller livet som ropar på Jesus ska se ut. Det är ditt liv han vill välkomna. Och det är med det livet och det hjärtat som du är bärare av som du får ropa till honom, bekänna honom och säga med ditt liv, jag vill också vara en person som tillhör. Så fortsätter Paulus i det sjätte kapitlet och pratar om dopets fantastiska markör av det där nya livet. Dopet som markerar att nu tillhör jag, nu är jag en person som har tagit emot och vill leva för det. Och han beskriver i det sjätte kapitlet att har jag blivit funnen och inser att Gud bär upp hela mitt liv så är det klart att jag med mitt liv vill gå i takt med det där. Jag vill låta Gud få plats med sitt liv hos mig. Jag tar inte hans fantastiska kärlek och bärkraft som en inteckning på att jag struntar i hans vilja och inte bryr mig, som om Gud inte skulle bry sig om det liv jag lever. Utan jag vill ta det på djupaste allvar, jag vill ge plats för honom. Han har dött och uppstått för mig och därför får jag lämna mitt liv det som vände sig bort ifrån honom till honom och leva det nya livet på det sättet. Och han säger lite längre fram i det sjätte kapitlet så här. Låt inte synden bruka era lemmar som redskap för orättfärdigheten. Utan låt Gud bruka er. Ni som ju har återvänt till livet från döden, låt honom använda era lemmar som redskap för rättfärdigheten. Synden ska inte vara Herre över er. Så genom tro och att vända sig till Gud och ropa till Jesus så säger vi att nu vill vi att det är du som är Herre i livet. Det är du som är den vi vill lyssna till. Höra vad, hur livet är tänkt att levas. I dig vi vill följa med våra liv. Vi vill inte låta de andra berättelserna sätta ramarna och riktningen för våra liv. Utan vi vill låta din berättelse Jesus Kristus sätta den väg, vägen. Så då står vi där, med våra liv förankrade i honom, i en längtan och vilja att gå hans vägar. Och så lever vi i den där brottningskampen emellanåt, i vårt inre. Att det drar åt bägge hållen, där vi ser det som är möjligt och det som är svårt just nu. Och där kanske du och jag hamnar emellanåt i läget och tänker, våra liv är körda. Men när vi läser vidare i det åttonde kapitlet i Romabrevet så blir det så tydligt att Paulus betonar verkligen den där djupgående förankringen som det innebär att det är Gud som är aktören och centrum för tro. Inte det liv som du och jag lever, utan det är han som bär upp dem. Och han säger så här. Det blir alltså ingen fällande dom för de som tillhör Jesus Kristus. Det blir ingen fällande dom. När du står där i brottningskampen i livet så kommer Gud till din räddning. Han är där närvarande, han bär upp ditt liv och han vill läka ut, leda dig rätt, gripa in, hjälpa dig i den där processen där hans liv får ta plats och utrymme hos dig. Den skuld du bär, den vill Jesus bära. Förlåtelse han räcker till. Guds barmhärtighet övertrumfar det som brister. Och Han förankrar oss i det där fantastiska jag säger det åttonde kapitlet, att vi är Guds barn. Så tillhörigheten slår Paulus fast. Du och jag ska vara trygga som Guds barn. Att vi är hos honom, trygga där. Och det där är en trygghet som är tänkt att bära genom det som är svårt. Och det är det som Paulus fortsätter med i det åttonde kapitlet, att betona. Hur svår, det svåra och lidandet och smärtan, där livet inte blir som vi vill och där det är kanske utifrån yttre tryck eller inre tryck, så finns det liksom ett rop i dig och mig som människa. Som är i samklang med ett rop som är över hela skapelsen. Gud, befria oss, hjälp oss. Och Paulus beskriver det som ibland vet vi inte ens hur vi ska uttrycka det där ropet. Vi kan bara sucka fram någonting. Och han målar upp bilden av att i de suckarna säger Guds ande själv närvarande. Och Gud förstår vad vi suckar efter, och vad vi längtar efter och vad vi hoppas, oss, hoppas på. Anden är där och hjälper oss och stödjer oss i de där suckarna och ropar till oss så som Gud vill höra också våra böner. Den där längtan efter att gå i takt med Gud, att leva livet väl för honom mitt i det som är svårt. När vi inte ser några utvägar och möjligheter. Och Då kommer några fantastiska versar om hur Gud är på vår sida. Romarbrevet 8 kapitlet, vers 28-30. Vi vet att Gud på allt sätt hjälper dem som älskar honom att nå det goda, De som han har kallat efter sin plan. Till dem han i förväg har utvalt har han också bestämt till att formas efter hans sons bild, så att den skulle vara den förstfödde bland många bröder, de han i förväg och utsett har han också kallat, och de han har kallat har han också gjort rättfärdiga, och de han har gjort rättfärdiga, de har han också skänkt sin härlighet. Det här är ord som vill förmedla hopp och tryggheten av Guds kraftfulla handlande för dig och hos dig. Och emellanåt har just de här orden gjort det extra besvärligt för en del kristna att bli trygga. Och det har med de inledande verserna att göra, där det står att på allt sätt hjälper de som älskar honom att nå det goda. Förstår vi ordet goda, att det skulle leda till det problemfria livet, att allt känns bra, att det känns gott? Att Gud alltid skulle hjälpa oss att bli av med det som är smärtsamt på ett snabbt sätt? då blir det ju besvärligt att höra att Gud på allt sätt hjälper dem som älskar honom och nå det goda. För då får vi ju gärna för oss att om det är besvärligt i livet just nu, då har jag nog inte älskat Gud tillräckligt. Men det goda som, som Paulus pratar om, det handlar inte om det problemfria livet, vilket vi kommer se alldeles strax, utan det handlar om att vara trygg och förvissa om att Gud är närvarande och bär upp livet. Att han formar fram sin goda vilja, att han håller oss nära sig själv och kommer föra oss tryggt ända in i evigheten, in i gemenskap med honom själv. Genom allt och i allt det som kan drabba och hända i våra liv så är Gud närvarande, han finns där. Och han bär upp våra liv, han räddar oss. Och så är det några andra ord där i de här verserna som kan haka upp sig för oss. Där det står I förväg har utvalt. Ibland har det där väckt frågan hos eh, troende. Men tänk om jag inte är utvald? Om Gud från början har bestämt vilka som ska bli troende och, och vara trygga i hans frälsning, tänk om jag inte är en av dem? Och så är det precis som hela perspektivet och tanken med det Paulus skriver förvrids och blir tvärt emot det han faktiskt vill säga. Gud vill att du och jag ska vara trygga med att din tro och din frälsning, din tillhörighet till honom, inte bygger på din kraft och förmåga att uttrycka tro. Han har bestämt att du ska vara troende. Han har bestämt och längtat efter dig och vill ha dig i familjen. och Hans, hans plan är att människor ska komma in i det där livet och han har tänkt det för dig. Han tänkte ut det innan du tänkte på honom. Din tillhörighet beror inte på när du lyckas väl. Att du lyckas bestämma dig för att agera gott och lyckas med det. Din tillhörighet är inte en slump, säger den här texten. Gud vill ha just dig. Han älskar, han hjälper och Sen är det som Paulus inte kan hålla tillbaka utan han staplar tanke efter tanke på det. Han, han vill hjälpa dig att nå det här goda och han inte har inte bara kallat på dig. Han har inte bara bestämt det. Han har gjort din tillhörighet möjlig. Han har gjort dig rättfärdig så att du står i ett rätt förhållande till Gud. Inte för att du har gjort rätt utan för att Jesus har handlat. Och Han skänker dig av sin närvaro, och sin härlighet. Och det där blir liksom slutklämmen i det Paulus vill förmedla och vad jag vill förmedla till dig den här morgonen. Vad innebär nu detta, säger Paulus i det åttonde kapitlet, den 31 versen. Vad innebär nu detta? Om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Vem kan då skilja oss från Kristi kärlek, nöd eller ångest, förföljelse eller svält, nakenhet, fara eller svärd? Det står ju skrivet. För din skull lider vi dödens kval dagen lång, vi har räknats som slaktfår. Nej, över allt detta triumferar vi genom honom som har visat oss sin kärlek, ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer. Varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen. Ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus. Där hjälper Gud dig att nå allt det goda han har bestämt dig för. Mitt i det som är livets utmaningar och krav, yttre och inre tryck. Kamp i, i, i förhållande till onda krafter som du kanske möter som människa. Kampen i din ångest, i förtryck utifrån. Människors hårda ord. Det här är en berättelse om svåra tider och lidande för människor som följer Jesus. I det vill han hjälpa dig att nå det goda. Gud är närvarande både i sorg och glädje, både i svåra passager, när det är smärtsamt, när det är begränsat och när det är roligt och härligt och fantastiskt. I de där långa dagarna av gråhet, men också i det färgglada och granna. Mitt i allt detta vill Gud förankra ditt liv hos honom. Där är Gud närvarande hos dig just nu. Han är där som ditt liv är. Och Du hittar honom inte genom att jaga särskilda upplevelser, eller tänka att dina känslor bestämmer om han är närvarande hos dig eller inte. Utan du får till, uttrycka din tillhörighet till honom som hel människa. Med hela din själ, med hela ditt förstånd, med hela ditt hjärta så som det ser ut just nu. Fyllt av kraft, svaghet, begränsningar, lidande, möjligheter. Glädje med ditt liv. Det är så vi får röra oss i livet. Och där träder Gud fram i allt det där ordinära, vardagliga. Där kommer också erfarenheter emellanåt av det extraordinära. Det där överraskande. Det där glädjeruset kanske. Men det är det som är ditt liv. Det är där Gud också bär dig. Nu ska vi snart alldeles strax gå in i och Här får du också en möjlighet att bekänna och be till Gud. Du får vara en människa som ropar ut den där bönen för första gången kanske. Att du med ditt liv vill tillhöra honom. Att du vill med din mun bekänna och i ditt hjärta tro och uttrycka tillit. Gud, här kommer jag som jag är för att förankra mitt liv i allt det fantastiska du har gjort. Här får du och jag komma med allt det som är våra liv och säga Gud, jag vill ge god plats för dig att verka i mitt liv. Jag vill vara uppmärksam på hur du finns i allt det som är mitt liv just nu. Att du är närvarande och bär upp mig mitt i det som är. Här får du också möta det som är mörkrets område i våra liv och konfrontera den där bortvändheten, den där dubbelheten, den där drivkraften och dragningen åt två olika håll och säga, Gud, jag vill ju följa dig. Hjälp mig, förlåt mig och läk mig från det som vill dra mig bort från dig. För varje dag får du leva älskad, Buran omsluten som Guds barn. Så vi kommer med våra liv i den här stunden och säger, här är jag nu. Hit anar jag att jag är på väg. Och Gud, hit vill jag gå. Vi ber tillsammans. Jesus Kristus, jag ber att du möter var och en av oss nu med din egen närvaro. Med din frid och med ditt liv. Tack för att det som vi bärar av inte är dolt för dig, du vet vilka vi är. Och du kommer oss just nu till mötes för att innesluta oss med ditt eget liv. Och jag ber att du hjälper oss att, att förankra vårt liv väl hos dig, med allt vad det är. Att se att det är du som bär upp oss och det är inte våran tro, våra aktiviteter eller våra känslor som bär upp vår tillhörighet till dig. Du är där. Vi lever i ett hav av nåd och barmhärtighet från dig. Där du talar tryggheten om att få tillhöra dig. Så utifrån det och den vissheten att det inte finns någon fördömelse för den som är Kristus Jesus, så ber vi också, hör du våran bekännelse? Vårt ro på hjälp, våran bön. Nu får du ta tid en liten stund att själv be och bekänna. Tack Jesus Kristus för att du hör vår bekännelse och vår bön. Vi ber rena oss att vi blir rena, hela oss att vi blir hela. Dra oss in till dig så att våra hjärtan får ro hos dig. Du som ber om befrielse och förlåtelse, du som ber att Gud ska röra vid ditt liv i den här stunden. Ta emot hans fantastiska luften från bibelordet. Om vi bekänner våra synder så är Gud trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Ingenting kan skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus. Han tar emot dig, han förlåter dig och han gör dig ren.